Det är förbjudet att köra bil i det området. Men du kanske inte kan läsa svenska skyltar nu. Jo, det kan jag. Men är du blind kanske? Är det jag som kör? Hunden ska sluta pinka på våra plattor. Lyssna inte på den elaka gubben, Prince. Anders, såg du vad gubben gjorde? Vad gjorde du med hunden? Det är väl ingen hund. Ser mer ut som en vinterkänga med ögon. 27 augusti så lånade min trädgårdsslang. Behöver den nu, ja. Ska du vattna nu i mars? Du, om du vattnar dit så vattnar jag dit. Vad är det med dig egentligen, Ove? Jag vet vad det är. Du är rättshaverist. Rädda livet på honom! Honom. Rädda livet på honom, Peter. Jag saknar dig. Det är inte så lätt att ta livet av sig som man tror. Vill du gifta dig med mig? Ja! Va? Ja, det vill jag! Vill du? Ove! Du är fan sjukt håll på det här. Jag har faktiskt tänkt på en sak. Sluta skryt.